Okay, vi ska titta först på omkrets och area. Innan vi går till cirkel, då. det är också naturligtvis omkrets och area. Men den som är jätteviktigt att ni måste kunna i den här är Ni kan titta på Där Viktigt att ni måste kunna är höjden och basen. Därför att på den här är lika med eh, basen gånger höjden. Är ni med? Det okay. Och det är speciellt fall med parallellogram kallas för vad heter den här? Det är också parallellogram, rektangel är också parallellogram, därför att den här är lika lång som den där och den här lika lång som den där. Så det, är också det. det är också parallellogram och arean på en rektangel är samma sak som arean på en parallelogram. Okej, okay? så om den här är A och där är b. Och den här är ah, a, kanske. Om det här är ju ah, precis. Om det här är a, Om det Precis. vi är tvärtom. Om det här är b, och det här är h. Omkretsen för en rektangel, arean, Så jag innan, nu är det basen gånger höjden. Omkretsen är två baser, är därmed två höjder fråga hittills. Nej, vad säger andra? Okay. Jag ska bara påpeka höjden, måste vara 90 grader mot basen, alltså den, här, den högsta punkten där, det måste vara rakt och 90 grader mot basen. Därför att här vi behöver inte tänka på det, därför att den här är redan 90 grader. Alla fattar? Ja Nej det beror på, ska, om de är lika långa, två är lika långa, så kan du bara multiplicera med två. Men om de är inte är lika långa, alltså vanlig fyrsidig så då kan du bara addera alla fyra. Yes. Runt omkring. Okej. Okay. Jättebra fråga. Eh. Den som är jätteviktigt att ni förstår är den här höjden är lika lång som den där. Det här också höjden. Den här också höjden, den här också höjden. Okej, okay? de är lika långa allihopa. Mm. Då så. Ett speciellt fall för en uh, parallellogram är den, den vi kallas för, vad heter den här nu då? Nej.

Den här kallas för Murabba, kvadrat. Vad som är speciellt med kvadrat? Precis, jättebra. Den som är Ja, kvadrat, så alla sidor är likadana, vi kallas den istället att vi kallar den här för B, och sen den här för H, vi kallar den istället för S. Så därför att det, alla sidor är likadana, så om kretsen för en kvadrat är fyra multiplicerat med det sida, alltså fyra stycken lika långa. Är ni med? Okej, okay. och arjan är sidan gånger sidan. Eller S upphöjt till 2. Som ni har lärt er i... Eh, vad heter den? Matte i kapitel 1. Okej, okay. och sen det finns också som heter triangel. Och här är det högsta punkten. Och här är 90 grader, så den här är höjden. Och det här är basen. Och arean på den är basen gånger höjden dividerat med 2. Varför dividerar vi med 2? Ja, ja, men varför vi dividerar med 2? Rektangel eller parallelogram eller vadå? Eller kvadrat? Okej, så det här är hälften av en parallelogram eller en rektangel. Man tänker på den här som en rektangel. Så so den här är lika stora. Och den här är lika stora. Så de är hälften. Up that, therefore we divide that so, om det här är B och det här är A och det här är B så om kretsen är A adalah med B, adalah med C alla fattar mm. den tredje den här är bara repetition så jag ska inte ge någon exempel därför det finns massor ni kommer att jobba med senare i boken Vi ska titta på cirkeln nu. Vad är speciellt med cirkeln? Mm. Vad är speciellt med den? Du har sagt jättemycket men du har inte sagt något speciellt med den. Mm, så va, va, varifrån kommer det att de är lika? Från... Ja, men du sa att de är lika. Åt alla håll, men varifrån kommer de, de linjerna som är lika? I mitten, så det finns som heter mittpunkten. Om ni har ingen mittpunkt då heter det inte cirkel även om det ser ut som cirkel. Är ni okay. så Det måste finnas en cirkel och från mittpunkten till sidan är lika långa allihopa som, som Johanna säger. Det spelar ingen roll var hittar den. De är lika långa allihopa. Okay. 1.7 radian Okay. Okay. From sedan some goreanum midpoint o til andra sedan the caliper diameter. Okay. Next, er, we have for the r by the r for whole and the melan radian of diameter. So radian r, omnititar pun badi ya äh, garis skrivid adalah rita radian r, ente circle, Precis. so n hal diameter r n rad ya, ok diameter badharian, for forulan demedar radian. Nej. vad har den för förhållande? Om jag skulle kolla på diameter nu och sen kollar jag på radien, vad har de för förhållande? Ja, men du har ju sagt här att radien här är hälften av diameter. Men om jag säger diameter, vad har den att någonting att göra med radien? Nej, ja, det är två radier, inte upphöjt till två. Det är två radier, det är en annan sak den som du säger. Radien upphöjt till två är radien gånger radien. Men den här är radien, två radier betyder radien plus radien. Okay. Så om ni har diameter, två stycken av radier, är ju en diameter. Okay. Nu ska vi titta på omkrets, varför jag har frågat den. Omkrets är lika med diameter multiplicerat med pi. Och pi, om ni har ingen miniräknare, använd 3,00. Har ni miniräknare, använd 3,14. Alla fattar? Tre, bara tre? Ja. yes, bort tre. Det är bara ungefär dessa. Ingen som är exakt. Eh. Radio eh, vad heter den? Pi är en pRN tal heter den. Det finns miljoner decimaler på den. Kanske miljarder till och med. Okej, okay. eller om kretsen är två multiplicera med radien multiplicera med p. Ni kan använda dessa två Formell. Okay? Ni kan använda dessa två. Och arian. nu kommer den som du säger. Radien multiplicera med radien multiplicera med p. Mm. Vilken av dessa som jag har gått igenom nu som ni vill ha, för, alltså ni vill ha exempel till? Vi måste, vi måste göra den här klart Men tycker ni att ni klarar den här utan att jag ger exempel? Tycker ni att ni klarar att göra de uppgifterna utan att jag ger exempel? Mm -hmm. Kan du avsluta mig igen? Ansluta kanske, menade hon. Inte avsluta. Vad säger ni? Nej. Ah, fyra gånger s, så är det fyra multiplicerat med tre. Så blir det 12 cm Så när vi pratar om omkrets, om då pratar vi om längden, hur lång den är, Runt omkring okay. Area, när vi pratar om area, vi pratar om ytan inuti figuren. Så så vi innan, det är S upphöjt till 2. Så har vi 3. Multiplicera med tre, då har vi nio kvadratcentimeter. Det är jätteviktigt att ni skriver kvadrat när vi pratar om area. Alla fattar? Mm. <coughs> Och sen vi har den här då. Okay. så Jag säger att det här är orient på den här är 45 och den här är 9, så hur, hur lång den där höjden Okay. Det ska vara 5, varför det? Fem gånger 9 är 45, oh, det ska vara fem. Men hur man gör det? Arian, Kamed, basen gånger Hayden, Alla Mm. Och basen är, är, arjan är 45 och basen är 9, är lika med jag, och, ba, och höjden är det vet vi inte. Vad ska vi göra så att H ska vara ensam? Vi dividerar det med 9 med 9 så blir det höjden är lika med 5. Om det är centimeter så är det centimeter. a fatar. Mhm, mhm, mhm. That's for nothing. Okay. Nesta. From Nesta R, we are in triangle here. Let's say a Uh, eh, basen är lika med. Uh, Min fråga är, var ligger basen? Hur skulle jag se att det var ligger basen där? Äh, höjden menade jag. Mm -hmm. Och sen. Mm -hmm. Till linje, så här. Så här i mitten. Okej. Okay. Det kan vara rätt. Nice area, Johanna. Okay. So. alert. Precise. Yes. Precise. Den där är höjden. Här är också höjden. Det går bra också. Där är också höjden. Där är också höjden. Det går bra också, men det går inte. ni måste ta den ovanför linjen. For den här är den högsta punkten. Okay? So, tänk at när ni har triangle, det är jätteviktigt att ni måste åtminstone rita en rektangel. Så att ni ser var ligger höjden. Okej. Okay. Mm. Och den här är basen, inte den här. Den här är inte basen. Okej. Okay. Det är bara den här som är basen, den här som är basen. Alla fattar? Bra. Alhamdulillah. Okej, okay. ja. Nu ska vi ha den här nu då, omkretsen på den här. Vi säger att den här är 5 meter. Oj oj oj. Så har vi arean på den omkretsen, vad blir det omkretsen? Vi sa att det ska vara antingen d multiplicerat med p, så d är tio. alla det? diameter är 10, därför att diameter är två radier, har vi sagt innan. Det är två radier, så det är 10 multiplicerat med 3. Utan räknare så har vi 30, om det är meter så det är det 30 meter. Det betyder att från den punkten runt omkring är ju... Ja. Mm. 3,14 om jag med miniräknare eller 3 utan Yes. Och arean är... Vad sa du? P är ett tal. Det är ett tal. Mm. Egentligen är det PR om du dividerar egentligen, det är den som de har gjort massor av, massor av experiment på den här eller mätningar. Att den här, om du ska dividera omkretsen med diameter, då får du p. Okay? Om ni har hemma, om ni har hemma, prova att, uh, om ni har hemma någonting att mäta diameter. Såna här äh, såna, ser, ni mit, ser, ni, ser ni mig? Det finns såna här äh, som linjal som har två tänder. Okay. Som man kan äh, sätta kläm i sånt Så att man ser hur, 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 hur uh, äh, diameter på den. På den här till exempel, hur är diameter på den? Så. Och sen man kan mäta runt omkring. Om man dividerar den så får du ett P. Den. Då är det 3,14 hela tiden, det är konstant. Spelar ingen roll om det är jättestor så här. Om jag skulle använda den där klämmen som jag sa till er. Klämmen med två tänder där, mäter jag den och sen mäter jag även runt omkring. Så dividerar jag runt omkring dividerar med den här då, då får jag samma svar om det är den som jag ska mäta. Den här cirkeln här är jätteliten och den här är jättestor, men om jag skulle mäta dem, samma sak, så får jag konstant 3,14. Eller jättemånga, det är den som är varför måste vi multiplicera med Here. Okay. Okay. sama är samma sak den här. Om ni har en cykel. Uh, so mäter ni cykelhjul så. Och sen mäter ni från mitten till den. Till den igen. Eller dubblerar ni bara. Och sen dividerar ni. Så ser ni at the är 3,14. Mm. Okej, okay. då fortsätter vi. Här är det radien gånger radien gånger p, så har vi fem multiplicerat med fem multiplicerat med tre, så har vi 75 kvadratmeter. Alla fattar. Det är inga problem alls. Nej. <tryck> ja. Då är jag klart med den här boken. Eh, om ni vill. Uh, eh, och nästa gång så går jag igenom till näst, till den som vi har. Den, uh, eh, den boken som ni har. Men jag är klart med den här boken. Så nästa gång på imorgon andra bukan, Ja, do do kanila sa lösa alla uppgifterna i den där boken, den här, ez bara.